Tjena Glenn. Tjena. Läget? Läget är bra. Snyggt. Jag tänker att vi ska summera vårsäsongen som varit lite grann. Men först vill jag fråga hur mår man som IFK-tränare idag? Hur är stämningen i truppen? Hur är liksom läget med dig? No, jag tycker vi har kommit långt, men inte långt nog. Men vi har en grupp nu av spelare som har jobbat under lång tid sedan januari med att få bygget upp en stark gruppkänsla, en stark gemenskap. Det må vi stadig jobba jättehårt på och fortsätta med att göra. Men så stämningen är bra och gruppen av spelare är motiverad. Och vi fortsätter egentligen bara med att jobba på den process som vi påbegynte i januari. Känns det skönt att få komma igång här snart igen? Ja, det gör det. Nu kan man säga att vår semester var ju inte lång. Så på det sättet är det bra nu att de sista spelare som har varit på en extra semester efter landsholdsuppgifter, att de nu har kommit in. Så det gör att vi nu här de sista dagarna har kunnat fokusera lite mer på 1 mars hemma mot Häcken. Jag tänker att vi ska dela in vår summering av vår säsongen i tre delar egentligen. Men vi ska prata först lite om resultaten och sen lite mer spelmässigt. Och sen ska vi sluta lite med att kolla liksom framåt och prata lite om hur vi utvecklas här i föreningen och i laget och sådär. Men om vi ska börja lite med resultaten sådär. Vi är just nu på en 8:e placering. Om du bara spontant ska reagera lite på hur det liksom har gått rent konkret så här i vår. Hur känner du då? Ja, men så är jag egentligen nöjd med många forskjelliga grejer. När man ser på läget under transferfönstret, hvor vi havde svært med at komme på plads med spillere, vores spillere lemnet. Nogle kom ind sent, helt ny gruppe af mange nye spillere. Så der var jeg lidt nervøs for, om vi kunne hitte et stabilt niveau. Jeg har for dog et været ganske rigt og tydelig på, hvad det er, vi skal gøre. Det er over lang tid, vi skal se dette projekt. Jeg gør det, man har bedt mig om, og det er derfor, at jeg er her i IFK Nordsjøbing. Det er for at bygge op fremtidens kultur og fremtidens bygge op og gøre klubben retter for fremtiden. Og når jeg ser, så var jeg lidt ret for, om der var for store forventninger, fordi at vi havde jette mange grejer, vi skulle få til at gå i håb med hverandre. Men det tykker jeg, vi lykkes med. Vi har været vældig stabile. Og det var et af de vigtigste grejer, at vi prøvede om i under vinterens periode, at vi skulle komme stærkt ud som et lag, der kunne hitte stabile præstationer. Det tykker vi har gjort. Vi skulle være et lag, som var bra i vores defensive organisation. Det tykker jeg, vi er blevet. Om man kolder på det, så har vi lukket ind 4 mål imod etableret forsvar. Det er ganske enkelt fantastisk, når man ser på sidste sæson. Så har vi lukket ind 4 mål på omstillinger imod. Det er også okay under 12 matcher. Og så har vi tyvärr lukket 7 mål ind på set pieces. Det kan vi gøre bedre. 3 tror jeg har været med selvmål. Men det hænger også lidt i hop med nye unge spillere, som ikke har jobbet så mycket med det. Og så har vi lavet nogle mistalk, som modstanderne har udnyttet. Og det er jo en del af fodboldspillet. Men når jeg ser på den balance, vi har fået defensivt, så er vi jo gået fra under høsten at tage ind 1,7 mål i gennemsnit per match, til at kunne nu at ligge på 1,2. Og det må jeg sige, at det er imponerende. Så generelt set, så peger det fremad på den langsigtige plan, som vi har lagt for holdets udvikling. Når ni satte i april, inden vi blåste igång her mot Sirius, vad spelschemat var satt för våren. Har det liksom motsvarat förväntningarna ni hade då, hur det sen blev? Det är alltid svårt det med att ska värdera sig själv. Fordi vi lever ju i nuet. Och vi lever med att förbereda nästa match. Vi lever på hela tiden. Och både att förbereda laget till nästa match, men också ha det långsiktiga processorienterat mål med alla de grejer vi har satt igång. Och det är nog att se till, ska jag lova. Men på det sätt så tycker jag att också det går framåt på riktigt sätt. Och nu har jag glömt vad du frågade om.
Jag frågar lite om förväntningarna du hade på resultatmässiga inför. Ja, men jag måste säga, jag huskar vi var på upptaktsträff, Todd och jag. Och väldigt många medier och journalister, de räknade oss in till att vi skulle vara nummer 7 eller nummer 8. Och vi kollade lite på varandra, så tänkte vi, vad fan, kanske vi är en stor klubb med bra historik, men vi tyckte kanske att man var lite för optimistiska, när man så hur många spelare vi har taget in på lån, och vi var inte sådan rigtig sat på det sätt rent taktisk. Så det var vi lite förvånade över, men okej, om man kollar på tabellen, så ligger vi nummer 8, men jag tycker det är gået bra resultatmässigt, också i någon period över förväntning, det må jag säga, i förhållande till var vi är. Men vi har ju visat varandra att vi kan vara med i varenda match, vi hittar några stabila prestationer. Och så har vi ju köpt oss dyrbar erfaring, hvor vi undervejs i nogle matcher også har forloret point, hvor vi skulle have gjort det bedre. Men det er kanskje ganske naturligt, når man som et nyt lag skal gennemgå forskellige processer og oplevelser, før man kan komme styrket ud på den andre side af de erfaringer, man gør sig. Og det er jo ligesom det langsigtige, som vi forsøger at jobbe med. Så resultatmæssigt tykker jeg, at det er bra. Pointsnit per match er jo over det, som vi kunne have forventet. Så i forhold til det, vi som klub har meldt ud, i forhold til de forventninger, vi havde internt, så går det bra. Vi skal røre os videre lidt og prate om spillet, hur det liksom har sett ut på plan og sådär. Jeg tænker først og fremst vil jeg veta lite, hvad har varit din og liksom stabens prioritering spelmæssigt inför säsongen? Vad har varit det viktigaste för er? Jo, jeg tror, man skal se bildet i foran sig, at vi er her i januar, og så skal vi tage steg for steg for steg med alt. Vi skal være vældig systemisk og struktureret. Og et langt liv i fodbold på topniveau har lært mig, om man vil alt på samme tid, så kommer det kun til at gå en væg, og det er fel væg. Så vi måste være realistiske med, hvilken trup havde vi? Har vi? Hvad kan vi få dem til at gøre? Hvad var vores erfaringer fra sidste sæson? Om vi skal kunne se fremad over de næste 2-3 år og hitte et stabilt niveau, hvor vi kan konkurrere, jamen så er der så mange sæt, at vi skal kunne konkurrere på. Når man ser på truppen, som jeg tog over, så var det på 2-3 forskellige sæt at spille fodbold på, der var kombineret i én trup. Det er ikke så let. Og når man så og kollede på alle de mål, vi slæbte ind, alle de forskellige grejer og det, vi gik igennem, jamen så tænker jeg, en af de vigtigste prioriteter, vi havde, det var at få en gruppe af spillere, som havde samme bild i hovedet af, hvor vi skulle præstere og spille fodbold. Der må jeg sige, at Lorg Jensen har aldrig været stærkere i den tid, jeg har været. Vi har en ledergruppe, der så stort ansvar. Vi har en gruppe spillere, som vil være andre, og som jobber stenhårdt ved evig endda dog på at forbedre sig. Så sagde vi, vi kan ikke i en match spille, som vi gjorde hjemme mod Hammarby, og så i næste match spille, som vi gjorde i nogle andre matcher. Vi varierede alt for mygget i vores præstationer. Der må vi hitte et stabilt niveau. Og det bør jeg med, at hver enda spiller ikke siger, jo, jeg tykker, jeg skal spille fodbold på det sæt, en andre siger, jo, jeg skal spille fodbold på det sæt. Vi måste ligesom hitte et grund for, hvor vi skal spille fodbold tilsammens. Og der bøjer vi med at bygge fundamentet her. Når man skal bygge et hus, så begynder man ikke med taget. Man bygger fra grunden. Og alle succesrige fodboldslag, de bøjer med at hitte en stabil defensiv. Et bra presspil, et bra erobringsspil, hvor vi har taget ekstremt store steg fra høsten sidste år, hvor vi var så simpelt på duelspillet, der har vi taget store steg. Vi forsvarer vores boks. Vi er bror i vores kompakte, kollektive forsvarsspil. Det har givet os mange point. Det har givet os en stabilitet, som har gjort i hver evig endre match, også dem vi har forlort. Der har vi været med i hver endre match. Og det er bra. Så skulle vi også samtidig bygge op et fysisk fundament, som kunne konkurrere med nogle af de bedste. Så vi tog ind en fysisk træner,
för att få vårt lag till att kunna prestera högintensivt på sprint på högintensimeter. När vi ser på de tal som vi kan ta ut efter de första 12 matcher, så ligger vi ganska högt. Så kunde jag gott tänka mig över tid att många av de högintensimeter och sprint vi gör, att de kan vi också få brukt och använt i vårt offensiva sätt att spela på. Och det hittar vi lite efter lösningar på att göra. Och så en av de sista grejer vi skulle, det var vi visste att vi skulle hitta en kontinuitet. Så att laget många gånger efter varandra kunde spela med samma startuppställning. Men tyvärr har vi ju inte kunnat det. Så om man ser det i det hela bild, så det vi har fokuserat på, ett lag ändrar, samma bild i huvudet, ett bra defensiv, hitta stabilt och bygga på fysiskt. Så tycker jag, när jag ser på det, så peger det framåt. Det förstår jag. Det var, jag förstår lite vad du menar. Jag tänkte fråga lite om det. Många har pratat om att IFK Norrköping har varit väldigt, väldigt bra i straffområdena här i vår. Så där. Att man har varit effektiva på de chanser vi fått och vi har varit väldigt, väldigt bra på att skydda vår liksom, box. Så där. Är det då en fråga om att vi har liksom, utvecklat en mentalitet som gör att vi liksom, försvarar vårt mål till varje pris? Eller handlar det om ett sätt att spela fotboll? Förstår du frågan lite? Ja, jag förstår fotboll. Det är ett ögonblicksbild på hur vi på bästa sätt kan förbereda laget till på lång sikt att ta de steg som gör att vi kan bli en toppklubb över de nästa 2-3 säsonger. Och det här är ett utvecklingstrin i taget. Och en av de grejer om vi ska göra det är att utveckla en mentalitet. Och något av det som när jag pratar med människor runt om i staden, så något av det som de säger, det är att nu kan man känna laget i Norrköping fordi de lägger hjärtat var evig gång de lämnar planen. Man kan se att de vill vara andra och de vill jobba stenhårt för varandra. Och det är viktigt här i början. Det betyder inte att vi inte är ambitiösa. Det betyder inte att vi inte gärna vill utveckla spelet, för det vill vi gärna. Men det är också bara om att vara realistisk och ha ett realistiskt självbild av var vi är och var vi är på väg hen. Och jag förstår dem som säger, varför gör jag inte det ena, varför gör jag inte det andra. Det lever jag fint med. Fordi att jag vet att vi ska nog komma hen till det punkt, hvor vi också får bygga på många andra spelsätt och många andra uttrycksformer i vårt sätt att spela på. Du pratade efter matchen mot Hammarby här i studien en del om det med bollinnehav i Allsvenskan, att det finns ett väldigt fokus om man kollar på siffror och sådär. Jag tänker, vill du utveckla lite kring det så här, hur du liksom ser på possession-fotboll, alltså hur ditt sätt att spela fotboll behandlar bollinnehav? Förstår du frågan vad jag vill ut efter? Ja, jag vill gärna säga, jag vill gärna ha bollen. Jag ligger att ha bollen. Min viktigaste uppgift som fotbollstränare, det är att få det maximala ut av de spelare som vi har. Och få det bästa fram i dem. Och be dem om att göra det, så vi på bästa sätt kan spela succesrikt fotboll. Det är den första uppgift. Den nästa uppgift, det är ofta i fotboll, och det må man leva fint med. Min uppgift och viktigaste, det är att beskytta laget. Fordi alla den kritik som kommer, det är ju inte svårt att vara expert eller vara kritisk, för man kan ju, det kan jag ju också göra, man kan enten välja att vara positiv, eller man kan välja att pege mot alla de områder, hvor vi måste förbättra oss. Det vi är väldigt realistiska omkring att säga. Men det är också viktigt att förstå, det lag som var satt samman av forskjellige tränare, om man kikar och kollar lite statistiskt sett på dem, så i de matcher hvor de hade minst bollinnehav, var de matcher hvor de fik flest poäng. Så därför tycker jag det är lite konstigt att jag nu ska leva med att vi ska bara vara det sätt att spela på i Norrköping, det är på ett sätt när inte det är satt samman till att göra det i trupp och lagbygg på det sätt. Där må man vara realistisk. Jag vill gärna att vi har lite mer bollinnehav. Men det ska helst vara längst från vårt eget mål. Om man ser på vårt lag, så tycker jag att de första 20 meter
fra mållinjen og fremad mod modstanderens mål, det er der, vi er sæmst. Det er der, vi for ofte sætter hverandre under pres. Der, vi for ofte skaber udmaninger og store problemer for hverandre. Men om man går 20 meter fremad, så er vi faktisk, så kan vi hitte et bra sæt at spille på, som både er med struktur, det er vertikalt, som jeg ligger, og det er også intensivt. Men vi har for ofte hamnet lugt i vores opbygningsspil, og det har sat os i nogle dårlige læg. Og det har vi forsøgt at jobbe lidt på her, de sidste dager her, og det vil vi også gøre i fremtiden. Så er det også så, at jo, vi vil gerne bygge kanskje 4-8% ekstra boldindhav på. Og det er jeg helt sikker på, at vi kommer til at bygge ind. Men det kommer også til at tage tid. Det eneste, jeg kan garantere, det er, at vi jobber på det ved event og dog. Det, som også er vigtigt, tænker jeg og sagde, det er, at det er jo ikke i sig selv en succes at have mest boldindhav. Og alle dumme lag, som jeg har trænet igennem fremtiden, har altid været dumme lag, som har gjort flest mål, har produceret topscore, har produceret offensive spillere, der er blevet solgt for mange penge, og spillet et attraktivt sæt. Så respekterer jeg, at der er jättemange forskellige sæt at se fodbold på. Om jeg skulle komme med et bild på, hvor mit drøm bild på, hvor jeg gerne vil spille, så man husker Sarri i Napoli. Sarris Napoli er det sæt, jeg allerhelst vil spille fodbold på. Men man må som træner, så kan man vælge at sige, jeg vil kun spille fodbold på et sæt, og så tvinge spillerne ind i en ramme. Eller man kan vælge at finde det kompromis, som gør, at vi kan se nu, at lokket tager stik, det udvikler sig, og så vil vi også udvikle os på det sæt, hvor vi selvklart, og det vil vi gerne være ærlige omkring, har mere at bygge på i vores spil. Så det bliver indtil, jo, Glenn vil indtil have boldindhav, eller Nordsjøben vil have mye mere boldindhav. Det er så let med ord at sige det, man gerne vil. Men alt tager jo tid at lære sig. Og det er ikke bare at gøre så. Og det er derfor, at vi bygger på og jobber stenhårdt ved evig ender dog. Men om man vil måle os fra match til match, så kanskje man ikke ser udviklingen. Men som vi kan se fra januar til i dag, om man ser det over tid, så har vi taget stik på de prioriteter, vi har gjort os. Og det er det vigtigste. Et eksempel. Vi spillede mod AIK i mandags, da vi i vinterens træningsmatcher byttede spillere ud efter 60 minutter. Så forlor vi matcher. Vi kunne se strukturen i laget, indtil hvor bra. De havde ikke samme bilde af hovedet, de skulle præstere. Når man så på, hvor mange unge, vi byttede 11 spillere ind, mod også et bror AIK-log, og vi spillede 0-0. Det har taget lang tid, og 4-5 måneder, at komme fra træningsmatcher, til at kunne spille en ny træningsmatch, og hitte et stabilt niveau. Det er det sæt, som vi må jobbe på her. Fordi om vi skulle kunne forcere den proces, så må vi være ærlige, og det er vi alle enige om, men så skal vi jo hitte spillere, som er vældig rutineret, som har spillet i lang tid på topniveau, og hvor lang tid, for vi kan tage dumme stik. Men vi har jo taget ind mange unge spillere, nogle på lån, og forsøgt at få det bedste ud af de forudsætninger, vi har. Og det er at være realistisk i selvbilledet af, hvor er vi i dag, og hvor drømmer vi om at være om 3 år? Jag tänkte att vi skulle prata lite om taktisk flexibilitet så här, i och med att vi spelade med fembackslinjen sista matchen mot Djurgården. Är det någonting vi kan fortsätta förvänta oss att det kommer skiftas lite, eller vill vi helst alltid spela i en 4-3-3 eller 4-2-3-1 eller vad man vill? Ja, alltså från dag 1 har Tonna sagt till tränarstaben, och jag också för jag kom hit som ny huvudtränare, at vi skulle spille 4-3-3 eller 4-2-3-1. Men fodbolden har også udviklet sig, at man skal kunne være fleksibel taktisk.
Och där försökte vi ju mot Djurgården bort att hitta ett lave lite en taktisk grej, hvor vi liksom försökte att tillpassa oss Djurgården på bortaplan. Och det lyckades vi med på ett bra sätt, också fordi vi har många spelare i gruppen som också hade erfaring med att spela på det sätt. Och det gör ju nu i den utvecklingstrapp som vi är i, att nu har vi faktiskt med det jobb vi gjorde för Djurgården och med det ganska bra prestation vi levererat i det stora bild, så har vi ju nu fått ett proaktivt verktyg som vi kan använda under matcherna. Om vi skulle forcera, eller vi skulle stänga ned en match, eller vi skulle försvara oss bättre, så har vi lige nu ett extra verktyg som vi kan använda proaktivt. Och det är bra. Och jag kan inte säga här och säga, att det kommer vi inte till att använda. Men nu har vi fler sätt att göra och spela på. Och det är viktigt som ett lag. Oss, om vi tör och har mod och drömmer oss några år fram och kanske vi en dag igen ska se Norrköping spela i europeisk. Ja, men så måste vi också ha byggt upp det fundament. För vi ska inte kvalificera oss till europeisk på tur. Vi ska kvalificera oss till att bli topplag och spela europeisk med att ha en klar strategi och en klar kultur och ett klart sätt att spela på. Så vi får byggt upp det fundament som man värderat att vi inte hade för jag kom hit. På tal om det att bygga upp en struktur och bygga upp ett fundament och sådär. Jag tänkte vi ska röra oss vidare lite och prata lite om utvecklingen på sikt här. Både i föreningen och i laget. Jag tänkte börja med att fråga lite om talangutveckling och sådär. Hur är det? Jag förstår att du är ansvarig för dem du har i din trupp. Men jag tänkte bara fråga lite hur går det med de unga spelarna som är med sådär? Ja, men alltså tid är ju något av det viktigaste i fotboll. Och vi står ju vad evig ända helgen till examen. Och ska göra årsregnskap. Men om man ska jobba lite prestationsorienterat med performancekultur, så måste man ha tid för att bygga upp alla delar av en stor förening som IFK Norrköping. Och det har jag sagt för, och jag vill också gärna säga det idag, om vi ska konkurrera på talangutveckling, inte i ett nationellt perspektiv, det är också viktigt, men jag tycker ju inte att vi ska utveckla spelare till ett nationellt perspektiv. Vi må vara mer ambitiösa och skulle utveckla spelare till ett internationellt perspektiv, för det vet vi ger omsättning och pengar till IFK Norrköping. Och där har jag en bred erfaring i hur man gör det. Men det är lätt att säga många ord. Det är bara en grej man inte kan diskutera. Och det är att om man vill vara succérig på talangutveckling, kostar det jättemånga pengar. Det kan inte diskuteras. Jag kan säga att till exempel ser vi ungdomslag i Danmark. De köper en ung spelare till 1 miljon i sign-on-fee och giver dem upp till 45.000 danska kronor i månad på U17-nivå. Och det är ju i det bild vi ska förstå, var är vi? Vem konkurrerar vi emot? Så ja, först ska vi börja med att bli bra nationellt. Där har vi några ting på gång, men jag tror vi alla är eniga om, att vi kan bli mycket bättre. Så det är en kultur som kommer till att ta tid. Om man verkligen vill ta lång utveckling, så måste det tillföras resurser och kompetenser. För ellers så går det inte att vi pratar om, ja, men varför kommer ingen från starten och vi manglar en ny Totte eller en ny Linus eller alla dem. Ja, men en ting kan jag garantera när vi pratar ta lång utveckling. Om du är bra nog, så är du god nog och så spelar du. Om du inte är bra nog, så spelar du inte. Jag har ju bred erfaring med att ge 16-åring, 17-åring debut och ta steget utomlands.
Men der er vi ikke just nu. Det betyder ikke, at vi ikke har brugt så langt. Vi har nogle interessante spillere. Men der er jättemånga ting, du må lære sig. Fordi, lad mig tage et eksempel. Om vi ser, det går bra for vores U19-log just nu i Allsvenskan. Det gør det. Men det er også fordi, de også har fået støt i Coach Joe og i Steven. Men også fordi, vi konkurrerer altså med log. Jeg var her og se Koller på hjemmematchen mod Brommerpojkerne. Når man kolder på Brommer, så har de i den årgang solgt ud 14 spillere. Så vi spiller mod Brommerpojkerne nummer 15, 16, 17, 18. Og det er jo sådan, man måste vurdere. Og det ved vi. Men det er mye lettere at prøve det, end at gøre noget ved det. Og det er jo en form for strategi. Fordi det kommer til at kræves, om vi gerne vil have flere fra starten til at spille her. Så er det. Jeg er optimistisk af natur. Og jeg ved, hvad det betyder for publikken. At vores egne spillere løber ind med stjernen her på logoet og kan vise sig frem for Norrköping. Den er vakre start med det her fantastiske støt fra alle mennesker her i starten. Men igen, det er let at sære. Det er bare mygget tuffere at gjøre det. Og det handler ikke om at give debut. Det handler om, du bruger nok til at spille 10 eller 20 matcher på højt niveau. Og der har vi et stik at tage. Jeg tænker, vi skal prata lidt om udviklingen inom föreningen. Så här, hur du känner att man... För det har ju varit viktigt för dig mycket med kultur och så vidare. Känner du att det har börjat sätta sig någonting någonstans? Att man en högre kravställan på varann kanske? Eller att man försöker mer? Jag vet inte hur du vill uttrycka dig själv, men förstår du min fråga? Ja, men alltså... Det har varit annorlunda för mig att komma till Sverige. Jag har ett extremt högt kravspel. På hur man ska professionalisera. Fordi om vi skal tage stik på planen, så skal vi også udvikle os rundt om, indom klubben. Ikke kun i fodbold, også i hele organisationen. Og det ved vi. Men igen, det er mye lettere at sære, fordi der er også en vigtig grej i fodbold, der hedder økonomi. Men når jeg ser på min normale dag, altså hverdagen, så kan jeg se, at vi har fået nogle rutiner og en struktur, som er bedre, end da jeg kom første gang. Men som jeg også har sagt med Lokkes udvikling, at om man lytter på, at jeg siger, at det er en lang proces, et stik i taget over tid, at bygge op performance-kultur, så kan man også sige på det sæt, at det skal også følge med, at vi bygger op flere specialister, vi bygger op mere manpower, at vi på alle sæt tager stik. Og der må jeg sige, at vi har forbedret os. Men om vi skal helt op og konkurrere i toppen med Allsvenskan, så er der kvar mange stik og tår. Det er der. Men det ved vi om, og det er vigtigt.